Så har då Sverige till slut fått en ny regering. Och med den också en ny gammal justitieminister, nämligen socialdemokraten Morgan Johansson. Och som de flesta säkert vet så är han en varm vän av övervakning. Och han har redan aviserat ett antal lagförslag som är på väg från justitiedepartementet till riksdagen. Och jag tänker uppehålla mig vid två av dessa. Det handlar dels om datalagringen och dels om hemlig dataavläsning. Datalagringen. Det handlar om att staten vill att det ska lagras data om alla svenskars alla telefonsamtal, alla sms, alla e-postmeddelanden, alla nätuppkopplingar och alla mobilpositioner. Och det här är naturligtvis en våldsam kränkning av människors rätt till privatliv. Vilket är precis vad EU-domstolen sa när den ogiltigt förklarade EUs datalagringsdirektiv och även ogiltigt förklarade den tidigare svenska lagen om datalagring. EU-domstolen menar att det är en kränkning av de mänskliga rättigheterna och då speciellt rätten till privatliv. Att urskilningslöst lagra data om alla människors alla kommunikationer utan att det finns någon konkret brottsmisstanke. Så det ska bli intressant att se hur Morgan Johansson har tänkt sig att den nya lagen ska se ut. För det här är ju nämligen precis vad den svenska staten vill ha. En övervakning av allting som alla gör på nätet och med sina telekommunikationer. Datalagringen måste stoppas. Men det finns fler förslag i pipelinen. Det andra jag tänker uppehålla mig vid är alltså den hemliga dataavläsningen. Och vad det handlar om, det är att staten vill kunna placera spionprogram, statstrojaner, på människors datorer, mobiltelefoner, plattor och andra dataenheter. Det här är spionprogram som ska kunna ge staten tillgång till allt som finns lagrat på de här enheterna. Alla våra meddelanden, bilder, kontakter och alla våra filer. Spionprogrammen är också tänkt att kunna ge staten tillgång till allting vi gör på våra enheter i realtid. Och det här är naturligtvis också en våldsam kränkning av människors rätt till privatliv. Men inte nog med det. Det här är också en säkerhetsrisk. Sådana här verktyg sprids. Vi vet till exempel från amerikanska övervakningsmyndigheten NSA att deras verktyg har spridits och hamnat i händerna på till exempel cyberbrottslingar. Sådana här verktyg sprids och gör alltså våra datorer, våra mobiltelefoner, våra plattor, hela vår IT-infrastruktur mer osäker. Och det är ju bakvänt. Är det någonting staten skulle syssla med så är det ju att göra vår IT-infrastruktur säkrare. Inte mindre säker. Så det finns goda skäl att stoppa det här förslaget. Både när det gäller rätten till privatliv och när det gäller säkerhet. Följ kampen mot de här lagförslagen på vår blogg 5juli.se. Tack för uppmärksamheten.